bra musik. Musiken är spännande. Det är som en film. Ja, Han är för angelägen. han har inte varit riktigt Nej. så bra som... Nej, men han har försökt pressa sina lägen. Och... Mm. Sitter 3 effektiv. Då borde, alltså i en vanlig match, då borde det här vara effektivt, tycker man. Nej! Han får släppa ganska många här. Press har verkligen stört på dem. Alltså de har inte svårt med någon press. Han skulle inte så ha sitt i barn, tycker jag. Va? Nej, det tycker inte jag heller. Jag tycker vissa backar ska inte vara där. Va? Ingenting. Så han tillbaka. Ja! Åh, herregud! Herregud, Alle! Herregud! Nu går Oskar, ta hem om den. Du! Härligt du! Fan vad bra! Åh, det är helt sanslöst. Helt sanslöst.